välkommen till Destiny. Idag spelar Vincent, men jag ska spela. Så här är Jockeboy. Okej, nu kör vi multiplayer med mig. Det står om ett svärd. Sniggy! Vänta, vi kommer vinna. Alla vill döda. När börjar allt... Nu skjuter vi. Han headshotar. Det här ser exakt ut som vår friend. Det vet du inte. Snygg bil. Oj, vad många soppåsar det fanns. Ja, här kör jag sköt hål igen. Ni kanske inte hör oss så mycket där borta. Men vi är bra. Tack för att ni har tittat. Ses i nästa video. Det här var en minivideo. Vi skulle bara säga att det här var en bra video.